jobb alltså för en Buddha-bild. Va? Titta, det är samma pelare som vi har hemma på våra hus. Med... Ser du det? Det är samma som jag på huset. Det var det som ligger där ute. Det var plattform eller det är en båt. Jag tror ut det var något. Ja, men titta på bergen här. Ja, men titta på grönskan. Och grönskan också. Det är